Det är valfritt. Okej, tack så mycket. Kom igen Christian! Vi tar en prisutdelning till här. Då har vi Blue Female 69 kilo Master. Maria Norberg och Anna Fladvad, bronsmatch på matta 3 nu. Blue Female, 69 kilo Master, två deltagare, Cecilia Tellander och Sofia Ricklund. Vinnare och guldmedaljör, Sofia Ricklund Lidgren från Stockholm BI Center. I need a referee to mat number 6, please. Referee to mat number 6, please. We have two fighters waiting to start. Okay. Fifu, thank you. Kom igen! Kom igen, Fribar!
On mat number 3, we're looking for Caroline Carlsen, Söders Fight Gym. Caroline Carlsen, Söders Fight Gym, till...